Pearl Harbor. En japansk dokumentärfilm. Ja, om fjärilar. Ingen erkänner att de läser såna här tidningar, men de säljs i 370 000 exemplar i veckan. 370 000 i veckan. Ikväll ska vi prata om skvaller och vi ska träffa Kristina som älskar skvallertidningar och Diana som inte köpt en enda skvallerblaska i hela sitt liv. Välkomna! Tack! Och lite senare ska vi träffa Anna Schyman som vet hur det känns att se sin mamma figurera på löpsedlarna. För ett tag. Kristina, ja? Vad ger det dig att läsa skvallertidningar? Ja, det är väl både avkoppling och ja, vardagsdramatik. Lite vardagsflykt kan man väl säga. Hur ofta köper du skvallertidningar? Ja, det är väl åtminstone 4-5 gånger i månaden. Så det blir väl ungefär en gång i veckan. Vilka köper du? Ja, det är väl Svensk Damtidning och Hänt Extra. Vilken är bäst? Hänt Extra. Varför? Det är väl den som är, ja, inte elakast men mest realistisk. Det andra är väl lite mer omhundlat året runt, du vet, hemma hos snällt sockerkaka. Du menar du mest realistisk? Alltså, mest alltså du vet, mest intima detaljer. Den snaskaste helt enkelt. Okej. Okay. Ja, i Sverige alltså, som ändå är ganska snälla mot kändisar, så är det väl den som är, ja, rakt på sak. Diana, känner du igen dig i det som Kristina berättade om skvallertidningar? Nej, inte direkt. Kan du läsa, är det sant att du aldrig har köpt en skvallertidning? Ja, det är helt sant, verkligen. Varför inte? Och varför skulle jag? Ja, men de hänger ju affärerna precis innan man ska betala. Man går förbi löpsedlar på kiosken. Blir du aldrig nyfiken när det står någonting? Nej, jag kan känna att är man inte både blind och döv så får man ju i sig tillräckligt ändå. Genom att bara gå förbi ställen. Jag är helt ointresserad. Jag skiter fullständigt i vem som har mått illa på vilken fest. Vem som har gått hem med vem. För mig är det helt ointressant. Det är inga människor jag känner, det är inga jag kan identifiera mig med. Men de berör inte mig på något sätt. Du blir inte ens nyfiken? Nej. Men du går till frisören ibland? Ja. Läser du inte tidningarna där heller? Jo, jag minns att jag läste när jag var yngre så satt jag och bläddrade i en tidning. Och jag blev otroligt nervös och mer, jag tycker mer att det är tragiskt. Vad känner du att du läser något som inte du ska läsa? Att du rotar i deras privatliv? Ja, dels så kan jag känna det därför att jag vet att det alltid är någon som blir skadad av det. Någon som mår dåligt. Sen så känner jag så här, varför ska jag läsa någonting som till 80% inte är sant? Mm. Men det är också svårt att säga därför att även skådespelare, dramatenskådespelare ställer ju gärna upp på intervjuer. Det är ju sätt för dem att marknadsföra sig själva. Jo, självklart. Alltså lansera sin skiva, sin scen, sin film, om det så är Michelle Pfeiffer eller vem den är. Så du menar att de får skilja sig lite själv? Ja, ja, precis. Är man med i leken så får man leken tåla. Jo, fast jag håller också med. Visst, det är självklart det är ett ömsesidigt utbyte. Och det finns ju kändisar som söker upp pressen och som utnyttjar det till 100%. Även om det inte har någonting med deras arbete att göra. Och då har man gett sig in i leken. Då får man leken tåla. Men det finns också de som inte ens har gett en intervju eller kontaktat pressen på otroligt många år som det ändå finns löpsedlar om. Och det är väl lite konstigt. Vilka tror du det är som köper de här tidningarna? Jag tror att det finns olika kategorier. Dels så tror jag att människor att det är människor som vill kunna komma till jobbet och ha en god nyhet. Ja, har ni hört det här? Eller som i alla fall vill kunna hänga med i snacket där när det går. Vem är med vem och hur är det här egentligen? Sen tror jag att det är människor som gärna skulle vilja vara på de här kändisfesterna själva. Eller så har man väl ett tråkigt liv där man behöver den här glamouren. Ja, men det där är också lite fel därför att det är ju inte bara skvallertidningar. Det där är ju i vanliga livet också. Jag menar, om du ringer till din kompis och hon ska skilja sig och det är slut. Jag menar, man skvallrar ju inte bara genom tidningar utan det gör ju människor privat också. Ja, men det är väl skvallret. Ja, men det är ju samma sak. Nej, jag tycker att det är en otrolig skillnad om jag intresserar mig för människor som är i min närhet, mina vänner. Om de ska skilja sig, om de mår dåligt. Det är klart att jag bryr mig om dem. Men passar du in i någon, Kristina, passar du in i någon av de kategorierna som Diana berättade om? Är du antingen den här som skulle vilja vara känd själv och gå på kändisfester eller vill du ha någonting att prata om eller är du bara väldigt, väldigt nyfiken? Det är nyfiken och jag menar, det är ändå offentliga personer. Jag menar, om det står en författare eller en journalist eller någonting, om det är en intressant person så kan det vara lite roligt att veta
Som att du ska gifta dig till exempel. Varför är det kul att veta? Ja, men det är väl kul. Det är väl samma sak om det är kul för din väninna och du får reda på om hon ska gifta sig. Nej, skillnaden är att du känner ju inte den här personen. Nej, men man ser personen. Jag ser ju Alice på TV. Jag ser henne på stan. Jag ser så henne. Det känns som att du känner henne? Eller? Ja, lite blir det ju som offentliga personer. Ibland blir det ju så att man, hej. Man vill säga hej fast att man inte känner varandra. Men skulle du vilja gå på kändisfester? Ja, det skulle väl inte vara så tokigt. Vad gillar du mest att läsa om i skvallertidningarna? Ja, mest och mest det som är roligt att läsa om, till exempel nu när Carola och Runar har fått barn. Jag menar, det är väl roligt att se, vem är han lik? Är han lik Carola eller Runar? Liksom, och vem, liksom, är han tjock eller smal? Eller vems ögon har han? Det är väl liksom, ja. Det kan vara en kul grej. Men du kollar precis som din väninna skulle få barn. Och då, vad han är lik dig. Och han har precis din näsa. Och där har din Karls Ja, men hand. Det tycker jag man kan höra av folk. Om man sitter på bussen till barnen. Men har du sett, vad han var lik Runar? Nej, men det tycker inte jag. Och hur kan du tycka det? Och ditten och datten. Jag menar, det är fler som läser dem än de som erkänner det. Det är många. Vilka av de här kändisarna som du läser om gillar du bäst? Som du känner att du känner mest för? Nej, men gillar bäst om man nu har läst de här tidningarna eller överhuvudtaget tittar på svensk TV eller läst, jag menar, Expressen och Aftonbladet är lika goda kålsupare. De skvallrar lika mycket de också. Det är väl hela historien runt Björn Borg. Från, ja, med kvinnor och skandaler och pengar och ja, nedgång och fall och barn och hit och dit. Är det det som fascinerar dig? Ja, det är väl en evig följetong. Det är som Dallas, det tar aldrig slut. Det händer hela tiden någonting nytt. Ny kvinnor, arvslös, nytt barn, nytt hem. Ja, det är hela tiden någonting. Men ja. Förstår du de som inte gillar skvallertidningar? Jag kan väl förstå till viss del att många tycker att det är moraliskt förkastligt att skriva om liksom skilsmässor och det. Men mycket är ju snobbism också. Det finns ju de som har Hänt Extra i Månadsjournalen. I när man står och handlar. Ja. Och det ligger väl inpackat. Jag säger kassörskan, jaha, och blir väldigt illa berörda. Diana, är du en snobb? Inte så att alla är, men många. Nej, jag ser mig inte som en snobb. Det handlar inte om att om någon slags fin kultur. Jag kan se en BCD-rulle på video. Och det handlar inte om det, men där är det inte verkliga människor som hängs ut. Kristina, har du någon gång funderat på att sluta köpa och läsa skvallertidningar? Ja, det har jag gjort. När då? Det var när prinsessan Diana dog. Då tyckte jag att många tidningar gick för långt. Det var liksom publicering av söner och gråtande. Ja, det var liksom för mycket. Okej. Okay. Nu kommer jag till er. Nu blir det med skyltarna. Har ni någon gång köpt en skvallertidning? Ja eller nej? Ja. Ja, det var en hel del nej får jag säga. Men några ja. Du säger ja. Händer det ofta? Ja, det händer ett par gånger i månaden. Varför gör du det? Därför jag tycker det är kul att läsa om skvaller. Det är lite så att det förgyller ens dag. Mm. Läsa om skvaller. Du sa nej? Ja. Varför inte? Eller hur kommer det sig att du aldrig någonsin har köpt en skvallertidning? Jo, någon gång har jag köpt det. Men jag tycker att det ger mig ingenting. Mimmo, du är hårfrisör. Läser dina kunder mycket skvallertidningar? Eller är det bara en fördom att man gör det hos frisören? Nej, jag tycker faktiskt att alla nästan läser. 80% faktiskt är det så att man läser skvallertidningar. De frågar till och med efter det. Men diskuterar ni också mycket av det som står i tidningar? Ja, det gör vi faktiskt. Väldigt mycket. Och det kan vara så att någon sitter och håller med papillott i huvudet. Ja, men titta här. Ja, gud, det är väldigt, väldigt vanligt. Häromdagen så satt vi och diskuterade till exempel, liksom, om, till exempel med Carola och Runar. Och tycker man, men herregud, han har lämnat henne nu. Nu har han stuckit till, vad var det, Amerika eller vad det var. Mm. Och så sprang man direkt liksom och köpte det senaste. Liksom. Vad står det nu liksom? Häromdagen så var det en kund som frågade liksom, det första när hon kom in innanför dörren. Så sa hon, men gud, har du läst att Runar har lämnat Carola? Jag blir alldeles chockad. Och då har hon bara läst på löpsedeln fast det var att han bara åkte på semester. Precis, precis. Annika, vad tycker du om skvallerpressen? Jag tycker det är fruktansvärt. Men, ja, nej, men jag tycker det, ärligt talat. Har man en så tråkig och trist vardag så man måste köpa skvallertidningar? Jag menar, mitt liv det går i 110 och i berg- och dalbana. Jag har aldrig heller köpt en veckotidning. Men är du aldrig nyfiken vad den står på? Nej, men vadå nyfiken? Herregud. Jag menar, du har ju så mycket annat att bry dig om i hela ditt liv. Jag visste inte att vi skulle lyfta dig. Men jag menar, och det bryr jag mig inte om heller. Visst, skoj för dig. Men jag menar, det gör hälften av Sveriges befolkning.
Jag tror inte att de flesta människor är nyfikna på andra människor, liksom vad som händer och sker. Liksom. Vad tror du då? Jag tror inte det. Jo, jag tror det faktiskt, att man är nyfiken. Jag menar, om man säger så här, liksom, varannan kund som kommer in på salongen, till och med killar, sitter och bläddrar i en skvallertidning. Men till det är väldigt vanligt. Ja, men det finns så liksom inte så mycket att välja på då. Jo! Nej, du vet inte om du är bara tjejer in i din frisörsalong. Men det är Kalle Anka då för barnen som nej, är med. Det finns allt möjligt faktiskt. Vi har liksom både resetidningar till exempel, café, sport, allting, biltidningar. Vi har liksom blandat. Men det måste vara en exceptionell frisörsalong du har. Nej, men jag tycker faktiskt det är väldigt bra att erbjuda kunderna till exempel, oavsett vilken typ man är. Att man kan liksom sitta och bläddra i någonting som man vill ha. Diana? Mm. Vad tycker du om de som skriver i de här tidningarna? Jag har själv precis tagit min journalistexamen. Och jag kan säga att jag hellre skulle vara arbetslös i 10 år än att arbeta på Hänt Extra. För mig så... Nej, jag vet inte. Jag tror inte att man har så mycket respekt och ganska låg moral. Ja, vem ska den här frågan riktas till? Hans Jumora, ja. Du skriver i Hänt Extra. Ja. Vad svarar du på det? Har du dålig respekt för människor och låg moral? Nej, det har jag absolut inte. Och jag menar, den här typen av journalistik jag sysslar med, den får man ju syssla med på ganska många andra tidningar. Om man bortser från de här 3 tidningarna har visat. Men jag har inte låg moral och jag tycker det är väldigt kul. Du tycker det är kul? Ja, jag tycker det är kul. Vad är det som är kul? Ja, alltså, i grund och botten är det ju ett journalistiskt arbete som man gör. På vilket sätt då? Ja, du vet. Som journalist arbetar. Man tar reda på fakta, man liksom skriver om bla bla bla. På vilket sätt tar du reda på fakta? Hur går det till? Ja, man till exempel ringer till personerna i frågan. Eller om man har ett kontaktnät som alla journalister har, kriminaljournalister eller som vi då, skvallertidningsjournalister. Men skriver du bara om du får det bekräftat, menar du? Nej, jag skriver också om rykten, vilket inte är förbjudet. Men det känns lite skamligt att bara skriva ner ett rykte som kanske människor läser och tror är sanning. Nej, det tycker jag inte bra alldeles på vad det handlar om möjligtvis, men det... Hur får ni tag på skvallret? Antingen via tips eller också som jag sa, alltså alla journalister i stort sett har ju ett kontaktnät, ett privat kontaktnät. Vet, deras förlängda öron och ögon ute på fältet. Källor? Va? Ja, källor. Då. Men då, tips, så, är det så att människor ringer in? Ja, enormt, hela tiden. Hur mycket och pengar får de som tipsar er? De får ifrån lite till mycket beroende på kvaliteten på nyheter. Hur mycket kan det vara? Och det är ju intressant. Ja, det kan vara hur mycket som helst. Kan man få 50 000 för en bra... Ja, det kan man få. Det visar väl ganska... Men det ska vara in i helvete bra nyhet. Alltså vad som var då? Vad ska det vara? Ja, om någon skulle ringa och säga att Carola är med barn och vi får det bekräftat att hon kan ge oss bevis, då kan det vara värt snudd på så mycket pengar. Kanske det visar väl ganska tydligt. Man tar med sig sådana här stickor. Ja, men det... Men är det inte så också att kändisar tipsar vad andra kändisar har gjort? Väldigt, väldigt. I stor utsträckning. Ja. Jag rör ju mig väldigt mycket ute på fältet. Så att jag... Så jag hör ju väldigt mycket och det är faktiskt väldigt många som kommer fram till mig och säger... Men då de går fram och säger så, en känd person kan komma fram till sig, vet du att hon, den kände där borta, hon står och hånglar med någon. Inte riktigt så. Men de förråder varandra liksom. Ja, förråder. Det kan ju också vara så att veta om att hon är med barn. Jag vet inte, jag tycker inte att det är att förråda någon. Hur bedömer ni om ni ska skriva det i tidning eller inte? Just otrohetsgrejer är vi faktiskt väldigt, väldigt försiktiga med. Däremot om det är ett gift par som så att säga ska skilja sig. De har ju oftast en gång i världen ställt upp och gullat framför kamerorna och svarat glatt på frågorna. Åh, vi ska gifta oss och så får vi komma till bröllopet och plåta och sådär. Det är inga problem faktiskt oftast. Och sen så, jag menar, det är part of the game. Och sen så skiljer sig, det är också lika naturligt va. Så då det tycker de inte är lika roligt naturligtvis. Nej. Men det är också någonting, det, jag menar, vi går hela vägen. Finns det något annat ni inte skriver om? En otrohet? Ja, man outar inte homosexuella i Sverige. Ah, alltså man skriver inte så att säga om homosexuella innan de väljer att berätta det själva. Jag vet faktiskt inte varför. Får jag fråga en sak? Ja, vad har ni för policy när det gäller barn som är inblandade och sådär? Vi försöker undvika det så mycket det går. Ja, man kan undra hur det känns att se sina närmaste figurera i skvallerpressen. Nu ska vi träffa Anna som har fått erföra hur det är att ha en känd mamma. Hej Anna, välkommen. Du är dotter till Gudrun Schyman. Tror du på det som man läser i skvallerpressen? Inte när det gäller sån skvallerpress, veckopress och sånt, det gör jag inte. Men hur kändes det att se löpsedlarna när din mamma gick ut och talade om sin alkoholism?
jag var ändå beredd på att det skulle hända någon gång. Så att första gången tyckte jag liksom att jag trodde det skulle bli mycket större än vad det var. Jag var beredd på att det skulle bli en jättestor grej av det hela. Det var det inte. Men andra gången däremot så var det större än den första. Så då var jag lite överraskad. Men hur kändes det? Var du beredd då på att, visste du att imorgon när jag går ut och ska gå till skolan och kommer det hänga? Ja, det visste jag, för att det hade hon sagt då när jag kom hem från skolan dagen innan att det skulle vara så. Vad tror du fick henne att berätta? Att hon skulle förlora hela karriären och hon skulle förlora förtroendet. Och sen också för att hon ville väl ha hjälp liksom. Tycker du att hon gjorde rätt i att gå ut och berätta? Ja, jag tycker hon gjorde rätt i att ta den chansen. Vilka var de värsta rubrikerna, tycker du? Jag vet inte, jag läste faktiskt inte tidningarna då, för då var det så himla mycket liksom i flera veckor, så att jag hann inte med att läsa alltihop. Försökte du läsa eller undvikte du dem? Nej, faktiskt inte. Jag var inte liksom intresserad av vad som stod. För jag vet ju liksom vad som har hänt och sådär, så att jag behöver ingen bekräftelse av det. Men så det var ingenting som stod på någon löpsel som du tyckte stank till extra mycket? Nej, men det är ju klart liksom när man ser Gudrun Schyman alkoholist och är på väg till skolan eller på väg någon annanstans och ska träffa någon liksom, så är det ju klart att man tänker, jaha, undrar hur den personen kommer bemöta mig nu. Men din mamma har ju alltid varit påpassad av medierna. Mm. Men hur förändras sitt liv efter skandalen? Menar du? Ja, efter att det har gått ut, blir det mindre då att pressen lät det vara? Nej, det blev det ju inte, utan det var ju liksom så fort han gick ut på en restaurang så var det, vad dricker de nu? Och folk, alltså privatpersoner kom fram och frågade liksom, vad har du i glaset och sådana grejer. Nej, du menar att privatpersoner ville kolla upp henne? Faktiskt, det gör de fortfarande ibland. Men kom det journalister hem till er och stod utanför ert hus? Ja, de stod där i några dagar. Faktiskt några dygn, faktiskt. Och hur var det? För mig var det inte, jag menar... Jag var ju mest liksom, jag var ju rätt förbannad på att hon stod där, för jag tyckte det var rätt onödigt, för att hon gick ju inte ut de första veckorna liksom. Det tycker jag de borde ha förstått liksom, men om de vill stå där så är det ju faktiskt upp till dem. Vilka tidningar tycker du är värst? Jag tycker faktiskt inte Hänt Extra och de tidningarna. Jag tycker att det är kvällstidningar, för att de tidningarna går ut för att vara nyhetstidningar, inte någon skvallerpress liksom. Däremot så jag hör och Hänt i veckan damtidning, de går ju ändå ut för att vara en skvallerpress. Och läser man det så får man liksom ta konsekvenserna, så är det ju bara. Man vet ju att man köper man en Hänt Extra tidning så vet man vad man får. Köper man däremot Aftonbladet så vill man veta nyheterna, inte någon skvaller. Och du tycker att de var lika goda kolsupare som Kristina sa? Ja, verkligen. Jag tycker liksom att Expressen var hårdare mot min mamma än vad Hänt Extra var. Liksom. Vad gjorde Expressen som du kände var för hårt? Nej, men det var liksom inte bara det med alkoholismen, utan sen var att vi hade en lyxlägenhet och vi hade massa sådana grejer. Liksom. Men känner du att om du går på en kändisfest, att du då är en del av det hela, att du får skylla dig själv då sen om det står något? Absolut, självklart. Men det tar jag också liksom. Jag menar, det är klart att jag tänker på att inte blir jag fotad så ska jag inte hålla en öl i handen och sådana grejer. Men jag har ju inte det problemet att jag har inga alkoholproblem. Så jag har ingenting att smyga med. Jag har liksom ingenting att vara rädd för. Hans? Ja. Och du och din tidning. Hur tänkte ni när den här historien läckte ut? Du menar med Gudrun? Ja, med Gudrun. Den första, det hände ju på en kändisfest. Mm. Där det så att säga uppdagades. Men vi gjorde ingen stor grej av det. Kvällstidningarna var först. Backade ni för att ni tyckte nej, att det var för... Nej, eller det gick ett rykte som om vad som hade hänt, så att säga. Som aldrig gick att verifiera egentligen. Ja. Ja, när jag tänkte fråga Anna om... Jag vet inte, påverkade det ditt sociala och ditt familjeliv och sådär när jag var mitt uppe liksom? Nej, inte just det här med alkoholismen, men kändisskapet överhuvudtaget gör det självklart. Man väljer sina vänner på ett helt annat sätt. På vilket sätt då? Nej, men för att om jag går till exempel på en kändisfest, då tar jag oftast med mig en kompis. Och då tar jag med mig de kompisarna som står mig närmast. Eller de, jag menar, det är liksom, jag vet att folk, förut var det så i alla fall, att man märkte liksom att folk var så här, ja, men kan inte jag få följa med en gång, du vet, det är så där. När det väl gällde liksom, och inte annars. Men
Just det här med alkoholism, jag tycker liksom jag har fått väldigt mycket stöd av mina kompisar under den tiden. Även när det inte fanns i pressen liksom, utan innan det, så har jag fått jättemycket stöd av mina kompisar. Okej, okay. Jag menar liksom, det måste ju vara mycket så här som påverkar folk negativt när det skrivs om dem och deras familj sådär. Jag menar, hur kan det kännas för dig när du vet att du skapar sociala problem hos människor? Ja, de skapar sina problem själva på något sätt. Va? Det är, jag vet inte vad jag ska säga. Du känner inte att du har något ansvar där? Att du kanske gör det värre? Att du, river upp ett sår? Ja, kanske. Det är så att programmet är slut. Och jag vill avsluta med att säga så här. Att visst kan det vara kul med skvaller, det tycker jag. Och det kan vara kul att läsa skvallertidningar. Men allt är inte sant. Oftast kan det faktiskt vara, ursäkta mig Hans, men det kan vara rök utan eld. Det är rök utan någonting. Det är inte sant bara för det är tryggt. Tro mig, så är det. Tack för ikväll. Tack så mycket. Fortsätt att skriva på hemsidan. Ring och lira med och glöm inte text 644. Tack.